Jeopardy, den shoulder, den alla one shot like. Oh ja, det trodde jag inte bara. Just. Okej. Varför tar vi inte så... Yeah, that's my hickey. Lava. Okej, så kan ta den upp. Två hundar där just ner. Och vi Och skulle så ha runt upp det. Oh my. alla kanter. Oh my log! Ah! Extended jump. Ow! Ska jag skriva ner i Gosfjall, ja? Hot-footed leg foot deck into the volcano. Let us hot-footed. Up we are! Vi rev den först. Nej. Oh no! Ah! Jag kör som ett leon. Go! Attaboy. Nej, det där först du. Vi slår en Jag som bräcka. Ah shit. Nice. What the fuck, man? Scoop my I will save you. Let's save this! Oh, okay. Oh, he's like, oh! Jag var fett läsberg. Trap! Jag är fan värsta. Oh, pension! Well... oh, no. Jag har alltid på Joshua Crabbe idag. Det går också. Jag går inte köpa alla det lite när jag kör en släng. Ja, svårt med det. Det där var inte upp. Jävligt shots. Lite mega... Bitch, kan inte sluta sushta. Det var så kött att för innast är nast för det. Nast. Nej, hon bara säkert. Ja, oops. Yeah! Ja, arm vid ända, tror du passar? Och höger? I cannot. Vänster? Och tror du? Start? That's what you get! That's what you get. Oh yeah? Come and get me! Let's play murder tag. Where am I? Where? Oh shit! Hello! Okay, Esper. Got it. I was gonna kick her right for there. Oh! You got me! I gotcha. Got me real good. Ska vi spela en domarspöta? Jo, okej. Vi får se. Ja, jag hade er för. No, det hörs inte. Nugget! Nugget! Okej! Nugget! Är det? That's a really cool move out there. Dude. Ja. Good for nothing. Kom till. Why do you do this to us? Nej. Det är cool move. Okej. Jag spelar inte över det. Okej. Ah ja. Ah shit. Åh! Ah, då var jag där. Uh-oh. Nej, Jesus, stanna klar. Så är du där. Men Espen, är det jag just det? Ja. Det är allt vi. Jag vet inte hur rätt jag har. Oj shit.
Roar! You can... Ah, det verkar vi sprint. Ah, du räckte Tag med! unit! Ah, han har inte shit. Ah! Ah, shit! Ah! Nej, en man till klarade bara. Ah! Shit. Ah, ja. Ah, shit. Oh, oh. Ah. Aj, är det vatten? Är det vatten? Your weakness. No! Crash du. Ah! Ah! No! Kom igen. Jag bara kan se att jag inte lägger ut i vatten när jag aktar med fiskar. Oj. Oj. Jag är helt lätt jag. Well, you health wrong, mister. Oj. Oj, jag är slänta. Ja. Oh, nice start, dude. Perfekt. Oj, jag skulle inte göra ett nice touch att säga. Can't touch this. Oh shit! No! Helt jag har varit trött i det. Sitt jag till. Kan gå på utträning. Sträffa. Oh no! Döden. Sprinta på bojen. Döden. Ring around the roses. Oh! Kung fu med det. Yeah. Är det alltid skugg? Jag bara kan se att det är alltid skugga Jabba. Oh! Can't catch me. Okej. Tar du ont i dig? Wow! Okej, då blir det ändå att vara kälte. Ja. Tar du där? Whoa! You got me. Get you real good. Oh! Ah! I'm coming for you. Can't get away from me that easily. No! I just did. Iceberg. No! Get down from there. Get down from there, you say? Woohoo! Oh, I'll get that. Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Du var gå på water, Iceberg! Ah, ja. Du ska råda med dig. Well, I know I can. det är långsamt blodad. Ja, vad är nu vet du? What? Hur så hände glad så? What? I have no idea what I Att det här just gick did ju or how I för did it. Ja, här är det en bräcka om bara så. Ups. Nej! Nej!
Get back! Oh. Nice. I fucked up! And Ah! No! Go out there! Going in. Oh! Ah! Come here! There you go! Thank you, right? Ooh, what the... Här kommer vi fry innanför. Hey! That's cheating! Ah! I am coming for you! Vad fotlar jag? Hey, you saw it. Whoa! Whoa! Everybody likes kung fu fighting! Ah. Oh, very idiot. Jag spelar ett hockey där. Ska bara bälgas. Okay. Fan där. Mortal Kombat. Mamma mia! Oj. Here we go! Alright. Oh! Alright, boys. Börja med den löjliga spelen. What the hell? Snack on today! Alltså sättet att dina paraplay för jag kan skriva. Vad är det hänt att se Butch med ont av det? Vad gör? Ja, så bra hoppa av mig nu. Alltså, spännande. Det är som är slu. Oh. Jag ser som man bara stoppar kanonen. Fancy? Ah, Jag skulle ställa. det är så beskrev jag inte. Okej. Make it count! No, I was controlling the fire. Oj! Oh! It was beautiful! Ja. Det grejer som vi uppsöker detaljerat. Bara lägga nämna att det börjar i en minut liv, okej? Det är gott när hon vet det. I'm sorry, brother. Mamma mia!